Ja men hallå, det här är Hasselnutten och välkomna till en commentary med mig här. Och som ni ser så är det Call of Duty Black Ops 2 jag bjuder på, och jag spelar med ett secondary specialvapen som heter crossbow. Och det här vapnet är alltså en, precis som det ser ut, en crossbow där du skjuter en pil med explosiva ämnen på. Och den här pilen träffar fienden och efter 2-3 sekunder så sprängs pilen och hoppar förhoppningsvis fienden också. Och som ni ser här så har jag lite problem med att träffa emellanåt, men när man träffar så är det one shot one kill. Och det här vapnet ser jag mer som ett plojvapen. Det är någonting jag tar fram när jag har tråkigt och det är ganska kul att använda. Men den har också seriösa funktioner som det fyller, och det är att det är, som jag sa, one shot, one kill. När du träffar och du inte dör medan pilen ska sprängas. För att det är väldigt bra på distans att skjuta med det här vapnet. Jämfört med en pistol som kräver flera skott, 5, 6, 7 kanske på distans. Men det här är bara ett. Det enda grejen är att när du skjuter så kan pilen dala lite neråt. Så du måste ibland skjuta lite ovanför fienden för att pilen ska träffa på distans då. Men det här vapnet kräver också mycket skill, och det är ibland, även fast jag är krigaren från Småland och penetreraren från Småland, uppvuxen av vargar och uppvuxen på flugsvamp helt enkelt, så har jag ibland problem. Och jag tänkte jag skulle visa ett litet montage där jag helt enkelt, ja, failar totalt, och det är ganska kul att se. Enjoy! Alexander Kyckling, mästare i cykling. Alexander Kyckling, han vet vad han gör. Alexander Kyckling, mästare i cykling. Han vet vad han gör när han är ute och kör. Han vet vad han gör när han är ute och kör. Han vinkar med ena vingen. Det betyder jag svänger snart. Han klingar på klingelingen. Sen kör han om i extra fart. Alexander Kyckling, mästare i cykling. Alexander Kyckling, ni ser att jag har kanske lite problem med att träffa pilar mellanåt. Men ja, det är, man vet liksom att man har fel när man har skjutit alla sex pilarna men inte fått ett enda kill. Och då måste man ibland ta upp sin primary, och då fick jag lite damp här. Så jag plockar upp hans vapen och så plockar upp nästa vapen. Så jag bara plockar upp massa vapen. Och jag håller på det här ett tag, men jag kommer dö till slut. Jag, spoiler alert. Men jag hoppas att ni tyckte om montaget, och den här crossbowen är ganska kul att spela med. Så har ni liksom spelat mycket COD, liksom bara powerlevelat, känner bara fan det är, alltså nu vill jag ha det lite chill alltså, då tar ni fram crossbowen och kör några games, för det är ganska kul att använda. Det här är Hasselnutten, och jag hoppas att ni gillar videon. Subscriba om ni är nya, gilla, favorisera, dela, onanera, vad fan, gör vad ni vill. Livet är framför er. Ta, livet är som ett stort smörgåsbord. Bara ta det man vill ha. Okej, nu ska vi inte bli allt för propagandiska här. Men tack så mycket för att ni tittade. Ha det fint, puss på naven. Så ses vi igen i nästa video. Hej då, hej då. Puss, puss, puss. Alexander Kyckling, mästare i cykling. Alexander Kyckling.